Jag lägger ner verkligen mycket skit och ändå så fattar folk ingenting vad jag rappar om. Jag tror att jag är fucking jävla luffare och ingenting. Jag lägger ner så mycket skit hela tiden så jag vet ingenting mer än jag måste börja rappa lite då och då. Och hoppas ni får lite kring i klangen så ni kanske förstår att det är jag som är egen, det mesta som jag säger. Jag behöver ingen jävla godisklubba för första. För annars så kan man inte ta emot pengar. Ni heter min förvaltare. Ni heter min förvaltare som jag inte kan göra ta emot pengar. Så, sorry.